De flesta metoder för att lära sig spela bas delar upp halsen i vertikala positioner. Det vill säga, vi lär oss en del i taget emot strängarnas längd. I den här metoden lär vi istället att spela längs med strängarna framför att spela emot dem. Vi kommer således att lära oss göra förflyttningar längs med halsen smidigare och vi kommer hitta lika bra på alla strängar i alla positioner. Välkommen till basbloggen Horizontal Bas.